lämnar jag ordet här för att Leva Hjelm som får börja ställa frågor. Varsågod. Ja. Hej. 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 Kan du kort berätta vad du arbetar med och vad du har för bakgrund och erfarenhet, alltså utbildning och erfarenhet? Kort. Jag jobbar som barnläkare på NKS eller på Karolinska sjukhuset, primärt som barnakutläkare, så jag tar hand om akut sjuka barn, trafikolyckor, medicinska fall, allt möjligt sånt. Men alltså akut sjuka barn är mitt fokus och det har jag gjort nå sen. Ja, jag har jobbat som läkare i 13 år, bara på Karolinska. Mm. Och kan du berätta om det tillfälle du träffade och hennes son då, den 22 juni 2017? Stämmer. Mm. Nej, det var ett för mig en standard. Och då ska jag säga att om du läser innantill så gör du inte det. Utan, jag vet inte om du har någon papper eller något sånt här framför dig. Jo, jag har papper. Ja. Ja. Försök komma ihåg istället. Och så från minnet vad du kommer ihåg. Ja. Mm. Nej, en vanlig undersökning. Vi har ju ett system och jag får tilldelat patienter. Och i liggaren som vi kallar det så står det sexuellt övergrepp vad jag kommer ihåg, frågetecken. Och sen så träffar jag då barnet och mamma. Och vad jag kommer ihåg så uttrycker hon en oro huruvida det finner sted ja, sexuellt övergrepp, åtminstone oro omkring vad som händer mellan pappa och barnet. Jag försöker gå lite in i historien. Jag kommer ihåg att hon berättar att det pågår en någon diskussion eller utredning med socialtjänsten i Uppsala, men att den inte är konklusiv eller någonting sånt. Och sen berättar hon lite om sina funderingar för att ha sagt en del konstiga saker. I essens så har hon sagt att pappa ligger i sängen och tar på sig själv och ibland så tar jag också på mig själv. Det är vad jag kommer ihåg. Sen gör jag en medicinsk undersökning av barnet och kroppen, hvor hela kroppen förefaller normal. Sen så tittar jag på genitalia och ser ingenting tydliga skador eller någonting sånt på yttre genitalia, ej heller i rumpa. Men när jag drar tillbaks förhuden, så är jag 6,5 år gammal, så ser jag att på vänster sida, vad jag kommer ihåg, så sitter förhuden fast, medan på höger sida så är den lösare och har en liten glipa eller ett litet jack. Och detta är något som kan vara normalt eller som kan ha varit orsakat av ett trauma. Sen så visar man bilder som jag tror är ungefär ett halvt år gamla, hvor dette jacket och den här konfigurationen på ollonet och förhud också finns, hvor det är lite mer rodnad och irritation, och det finns inte nu när jag tittar på barnet. Så konkluderar jag med att det är svårt att bedöma huruvida det här är någonting avvikande eller inte, men det jag tycker är väldigt avvikande, det är hur barnet pratar och berättar om just det här han säger med att pappa ligger bredvid mig och tar på sig själv, och jag tar också ibland på mig själv. Jag kommer ihåg att han ska berätta vad han har sagt till henne. Hon berättar. Det är en längre, liksom, det är flera ting som sägs, men essensen är det jag redan har sagt. Hon har sagt några av dessa tingene, men inte allt hon säger, så det är väldigt svårmedömt. Och då säger jag att det som är viktigt här, det är att etablera en kontakt med någon som kan träffa och bli känt med honom och ta reda på vad det här är för någonting. Jag gör en orosanmälan till socialtjänsten på Östermalm i Stockholm. Så det är liksom första besök. Det här är då den 22, alltså dagen innan midsommar, och så tar det några dagar. Jag hör ingenting. Jag kontakter
socialtjänsten på måndagen och bekräftar att de har fått min orosanmälan. Jag pratar med en handläggare där senare i veckan också, för en gång under den veckan kontaktar mig och säger att socialtjänsten inte har agerat. Jag pratar med socialtjänsten och jag frågar dem om de har dialog med någon i BUP eller BUM och om man har etablerat en fast kontakt med barnet och sjukvården, och det vill de inte svara på socialtjänsten. Och han har uttryckt oro, varför jag säger att då skickar jag en remiss till BUP och BUM så de ska etablera en kontakt med barnet som man kan ta reda på. Om man tror det är någonting som, ja, om barnet far illa eller inte. Eftersom baserat på min undersökning så är det svårt att säga. Det är väl i korta drag vad jag kommer ihåg. Mm. Och du berättar här när du gör den här undersökningen att vi iakttar då att förhuden är löst på ena sidan och att du ser den här en glipa. Mm. Men att det kan vara normalt eller orsakat av ett trauma. Mm. Stämmer. Mm. Och är den här bedömningen svår att göra? Ja, det är absolut svårt. Och det är ju så att barn kan ju, alltså en ting är ju att det kan, alltså konfigurationen kan vara så. Alltså förhuden hos barn, den kan släppa från 3 års ålder till 10 års ålder. I princip så säger vi att man inte ska dra tillbaks förhuden om föräldrar tvättar eller håller på det viset. Men det är väldigt svårt att bedöma huruvida det är en ting som kommer sig naturligt utan något vidare trauma, eller om barnet drar förhuden tillbaka, eller om det är någon andra som drar förhuden tillbaka. Det är svårt att säga. Och vad var anledningen till att du fick en oro vid det här tillfället? Det som jag säger, det är för att jag tycker att det barnet säger är anmärkningsvärd. Minns du exakt vad han sa, eller kan du mer detaljerat berätta vad han sa till dig? Ja, alltså det jag minns är, och det jag också vet att jag har skrivit och dokumenterat, det är att pappa ligger i sängen och tar på sig själv, och ibland tar jag också på mig själv. Det kommer jag ihåg att du sa. Och det för mig så är det är något som barn kan säga, men det är också något som jag i mitt jobb alltid agerar på och önskar då att man går i djupet på om det här är, ja. Mm. Jag undrar om du ser någon skada eller någon rodnad på genitalierna? Nej, inte när jag ser genitalierna då, så ser jag ingen skada eller rodnad, men jag ser en något som kan ha varit en skada. Alltså det har ju varit rodnad tidigare. När jag ser på bilder som från ett halvår tidigare, så är det mer irriterat och rött. Så är det. Men när jag träffar barnet, alltså med alla sår, så leker ju det efter ett tag. Så då är det inte irriterat på det viset. Nej. För vi har ju tagit del av journalanteckningen då som du har skrivit, och vi har åberopat den som bevisning. Det är på sidan 215 i förundersökningen. Där står det att, lite längre ner, att glipan är på samma ställe som man kan se på mammas bilder från 2016-2017. Men nu mindre rodnad. Mm. Och det att du har skrivit men nu mindre rodnad, det får man ju uppfattningen av att det är någon rodnad. Nej, alltså då menar jag bara att det där rött tidigare och nu är det inte rött på det viset. Vad jag kommer ihåg så var det inte det var inte på något sätt en färsk grej då. Alltså det är mer rött på bilderna och nu är det inte den rodnaden. Det är så jag kommer ihåg det. Men det är ju, Om det var en liten rodnad hade jag svårt att säga, men jag kommer inte ihåg att det var så. Det var väl skillnaden på bilderna. På bilderna är det mer, vad ska vi säga, en färsk grej, och det diskuterade vi. Medans där så är det mer, nej men nu ser det ut som det gjorde tidigare, men nu har liksom den irritationen lagt sig. Och den här glipan, är det på samma ställe på bilden? Ja, det är det. Och sen så, ja, men jag tänkte, hur uppfattar du agerande här vid det här besöket? Jag uppfattar det som en förälder som är väldigt orolig för att det är någonting, alltså att barnet far illa, eller att det är någonting som inte är okej med barnet.
jag uppfattar att det är någon oro mellan alltså att hon är rädd för att det är något som är orsakat av pappa. Parallellt med detta så upplever jag också att det är en fokus på att vi i vart fall må, alltså vi måste ta reda på vad det här är för någonting, alltså varför säger det han säger. Ja. Och sen förstår jag att du kontaktar, du ringer igen då till socialtjänsten Östermalm för att följa upp det här om det händer någonting. Är det rätt uppfattat? Det stämmer. Ja, och det varför stämmer. Gör du det? Nej, för det här är ett fall som jag tycker att man är nött, alltså jag menar att socialtjänsten är nött till att agera, och jag menar att barnet behöver att träffa alltså komma in och träffa någon över lite längre tid som man tar reda på vad, om det här är någonting avvikande eller inte. Alltså det är hela essensen av min uppfattning här, det är att när man träffar ett barn akut på det här viset i en akutverksamhet så är det ganska svårt om inte barnet är extremt kritiskt sjuk och gå i djupet på den måten man behöver, men det här barnet behöver att träffa någon över lite tid, och så måste man danna sig en uppfattning av, är det här ting som barnet bara säger eller är det här någonting som ligger bakom som är inte är normalt. Jag kan ju säga det att det här barnet då fick ju aldrig någon kontakt med BUP alls, utan bodde kvar hos pappan. Har du någon kommentar till det? Gitt att hvis pappan vet vad jag har rekommenderat, så tycker jag det är konstigt att man inte etablerar en kontakt med BUP. Sen vet inte jag vad som ligger bakom i diskussioner mellan mamma och pappa och alla möjliga sådana ting. Så det är svårt för mig att säga, men från mitt ståsted vad gäller barnet och vad barnet säger, så är det så att okay, varför säger du de här sakerna? Och det är ju något man då kan etablera en kontakt med en barnpsykiater och en barnläkare, och så kan man prata med det här barnet. Det gör vi ofta om vi har ett barn vi är lite osäkra på hur det står till med. Sen i februari då 2018 så görs det en orosanmälan av en läkare som heter Magnus Bodegård. Minns du att du har haft kontakt med honom? Jag minns att Magnus ringte mig på telefon. Vad sa du, februari 2018? Alltså det är ju ett över ett halvår efter, ja. Jag minns att han kontaktade mig på telefon. Vi pratade ett litet tag och han undrade hurvida jag tyckte att detta barnet behövde träff, liksom kom i kontakt med barnpsykiatrin eller barnläkare och få en etablerad kontakt. Och det sa jag, det tycker jag absolut att barnet ska, och det är det jag har försökt att pressa på hela tiden. Mm. Och vad som hade hänt då i det halvåret där, det vet jag inte. Men hade du någon oro för barnet i det skedet? Jag träffar fruktansvärt många barn och jag har många fall i huvudet hela tiden. Jag jobbar på barnakuten på NKS, och det är så att i de dagarna efter att jag hade mött, så har jag varit i kontakt med socialtjänsten 2 eller 3 gånger. Det är ganska mycket i en verksamhet som hvor det rullar in ambulanser hela tiden. Jag kan inte sätta tid till att träffa ett sånt här barn. Jag är i en kontinuerlig verksamhet. Så ja, jag hade en oro för det här barnet på samma sätt som ett par andra kollegor också har haft. Då kontaktade jag socialtjänsten och jag har skickat remisser till BUP och BUM. Och jag har i vart fall sett att man inte har mött upp på de tiderna. Det har jag sett, och det tycker jag är, eller det gör ju att jag blir fundersam, men jag har inte en uppföljning av barn på barnakuten på det viset. Jag följer inte patienter, så jag löser det problemet som är där och då. Det är liksom lite andra typer av åkommor som jag jobbar på ett lite annat sätt. Jag har inte en verksamhet där jag följer barn över längre tid. Så jag agerar där och då, det var det jag gjorde. Och så visste inte jag vad som skedde med
efter det, för Magnus i princip tog kontakt med mig igen. Och då sa jag, ja, det här behöver göras, tycker jag. För i den här så rekommenderar han, skriver ju under den här orättsanmälan, och då rekommenderar han att det ska göras en oberoende utredning av pojken. Är det någonting som du stöttar honom i? Absolut, det stöttar jag. Och sen så, det påbörjas en utredning hos socialtjänsten, men då bor då kvar hos sin pappa, och han hörs då av socialtjänsthandläggarna inför pappan när han är i samma rum. Har du någon kommentar till det? Alltså, jag brukar som doktor, och alltid när jag är osäker vad gäller barn, så brukar jag, och om jag har tid och när jag jobbar till barn- och ungdomspsykiatrin eller på barnläkarmottagning, som man må göra i sin utbildning, så tar jag då barnet till side och pratar med barnet själv. Och det här handlar ju om att etablera en kontakt med barnet, och det här är något du har nött att göra över längre tid. Du behöver flera träff om man blir osäker på om det är någonting som faktiskt gäller barnet, som inte är en diskussion mellan föräldrarna. Och det är också väldigt svårt då, hvis man träffar bara en förälder. Då behöver man kanske träffa båda, och sen så behöver man, och det gör man i alla fall, det har jag gjort flera gånger, träffar man båda föräldrarna och så pratar man med barnet och tar barnet till side och etablerar en kontakt med barnet och träffar barnet flera gånger. Ja, men jag stannar där, tack. Mm. Åklagare? Nej tack, jag fick svar på mina frågor, tack. Mm. Advokat Schaub? Nej tack. Advokat Wennersten? Ja, jag har en fråga. Du sa tidigare att mamma berättade lite grann om situationen. Var befann du då? Inne på läkarrummet. Tillsammans med er då när hon berättade det här? Ja, jag kommer inte ihåg i detalj om jag hade några minuter bara med mamma också. Det kommer jag inte ihåg, för jag får sökningar och det händer andra ting samtidigt också. Men mamma berättade delar av historien framför mig. Det gjorde hon. Mm. Tack, jag har inga fler frågor. Advokat Eslami? Inga frågor, tack. Nej. Och då är förhöret avslutat.